going up. First floor, opening. Closing. Going down. Ground floor. Opening. Tack för att ni kom hit till oss idag. Tack för era kluriga frågor. Om det dyker upp några fler frågor under er utbildning eller om ni kommer på någonting som ni undrar över så finns vårt material här. Vi finns alltid här.